Knulla hela din familj. Okej, okay, något annat du vill säga till svenska folket? Knulla alla dina döda. Ja. Ta bort din lön. Jag filmar precis vad jag vill. Banka dig, svär på min mamma. Ja, men lyssna här. Du kommer fram till mig ja, och kallar mig horunge. Jag har mina åsikter. Jag skiter i om du har dina åsikter. Jag skiter i om du har dina åsikter. Och om det inte passar så åker du hem från Sverige. Förstår du? Jag åker till din mammas fitta, din horunge. Om det inte passar så åk hem till ditt land. Du har tur vid en allmän plats, annars har jag slått ihjäl dig. Ja, okej. Okay. Horunge. Okej, okay. Du åker hem till ditt land bara så du vet det. Ja, vill du filma här? Kör. Ja. Kom, filma. Absolut, du kan filma hur mycket du vill. För att jag bryr mig inte om probleminvandrare som du själv. Jag knullar. Snälla, du står och skakar med dina händer. Du är hur rädd som helst. Jag är för arg. Jag slår ihjäl dig. Lyssna här. Du kommer hit till mitt land och kallar mig fula saker. Du tror att du bestämmer det här landet. Det är för du är horunge, du är fascist. Snälla någon, det där biter inte på mig. Du kommer hit som en missanpassad invandrare. Du kommer och skriker till människor. Fascist. Jag bryr mig inte om de här sakerna, förstår du? Och om det inte passar i Sverige så åker du hem till ditt hemland. Jag kokar, jag slår ihjäl. Och du verkar hur rädd som helst. Du skakar. Jag är rädd för din mammas fitta, din horunge. Vad gör du ens här? Vad gör du här? Du tar dig rätten att komma till mitt land och skrika och hålla på. Tror du att jag är rädd för missanpassade invandrare? Och hem till ditt land om ni inte passar i Sverige. Nej? Observera att flygplanen abonneras av Återvandringsverket för invandrare som på olika sätt har missbrukat vår gästfrihet. Säg hej då till Sverige, det är dags att åka hem. Exakt!